Du lyssnar på Dekonstruktiv kritik. Jag är Aron Flam. Jens Ganman har tagit initiativ till ett trepartssamtal med mig och den fantastiska Henrik Jönsson. Men först, ett stort tack till dig som stödjer Dekonstruktiv kritik. Framförallt till dig som är Patreon. Du får ett reklamfritt avsnitt 2 dagar före alla andra. I alla fall ordinarie avsnitt. Detta är ett extraordinärt avsnitt. Gillar du det jag gör kan du alltså stödja mig via Swish på nummer 0768943737, 0768943737. Jens Ganman kan du alltid stödja på Substack, han är numera också med podd där du kan lyssna på hans mjuka men bestämda stämma. Henrik Jönsson marknadsför sig själv i avsnittet i säkert 10 minuter och precis som jag och Jens är han värd ditt stöd. Nu blir det ett samtal om smutskastning, finansiering och public service. Njut! Hjärtligt välkommen ska du vara till Dekonstruktiv kritik, Jens Ganman och Henrik Jönsson. Tack, tack. Tack, tack. Roligt att ha er här och samtidigt därtill. Du låter så jävla arkaisk. Samtidigt därtill. Vi har samlats här idag. Alltså det är väl trevligt. Det är första gången som vi gör en ménage à trois, eller hur? Åh, gode Gud. Så är det. Det här är ett episkt dekonstruktiv avsnitt. Dekonstruktiv kritikavsnitt. Vi ska spöra om vad, Jens Ganman? Vi hade ju tänkt först prata nästan uteslutande om public service. Men det har ju hänt en del sista veckan, Henrik, så vi kommer att snudda vid det jag tänkte inledningsvis. Jag vill börja med ett intressant citat av Peter Hultqvist. Såg ni vad han sa? I Fyran. Han sa som kommentar till hela affären att han inte hade en aning om vem du var, Henrik. Och detta då efter i samma artikel som Magdalena Andersson hade sagt att du var en högprofilerad debattör. Tror ni att det är så illa att en sån som Peter Hultqvist faktiskt inte vet vem du är? Eller tror att han mörkar lite där? För att förringa dig. Alltså, det är ju svårt att säga. Men det är ju, oavsett så är det ju en lustig ordning att man samtidigt betonar att jag skulle vara ett mycket, mycket stort problem och att alla samtidigt bedyrar att de inte har någon som helst aning om vem jag är. Det är ju inte rimligt att allihop inte vet vem jag är i alla fall. Och det där känner jag igen från, jag vet inte om ni minns, när jag blev utnämnd till årets svensk 17 eller om det var 18. Då var det ju en debatt i en veckas tid om alla som inte visste vem jag var. Och många på högerkanten visste precis vem jag var och det kändes konstigt att så många där visste precis vem jag var. Men ingen på vänsterkanten låtsades veta vem jag var. Och det känns som det är exakt samma grej med dig nu, Henrik. Men av allt som har hänt hittills, vilken kommentar tycker du har varit konstigt? Det mest anmärkningsvärda i min mening är att presssekreteraren Miriam Kontio valde att påstå att det inte var Magdalena Andersson som tagit upp mitt namn utan att det var Dagens Nyheters reporter som gjorde det. Och att detta sa hon till Aftonbladet och sedan plockades det pratminuset bort därifrån efter att journalisten dementerade detta. Och sedan när det blev en skitstorm för att folk uppfattade det som ohederligt att man regisserade det, så dök pratminuset upp igen, vilket fick min kompis Fredrik Johansson att kalla henne för Schrödingers pressekreterare. Som både finns och inte. Ja. Aron, av allt som har hänt med Henrik nu sista veckan, vad har du reagerat mest på? Av alla konstigheter som har sagts kring det här? Nej, men det har ju bara blivit konstigare och konstigare. Jag tyckte inte det var konstigt att Magdalena Andersson försöker misstänkliggöra Henrik Jönsson. Henrik Jönsson är ett rejält PR-hot. Han har just varit med på public service. Han har talat om sossarnas förblånade antisemitism. Så att det skulle komma en desavouering var ju givet, liksom. Och att det blev just finansieringen som vi alla tror jag har varit med om på ett eller annat sätt i den här lilla trojkan tidigare. För det är väl inte första gången någon ifrågasätter din finansieringsmodell, Henrik? Nej, det är det inte. Men i min mening så jag tror att det är så här att det finns en ideologisk skillnad mellan svensk vänster och höger som gör det väldigt svårt
för vänstern att kunna förstå att en enskild person kan göra någonting helt själv utan att vara en marionett till en stor organisation. Medan högern har ändå det fria företagandet och entreprenörskapet som en form av ideal. Och jag tror att man därför är mycket mer benägen att både stötta och liksom respektera och förstå att folk kan göra saker själv. Så att jag tror att sättet de vill misstänkliggöra att jag har en ganska hög produktionstakt med hyfsat hög teknisk kvalitet speglar bland annat att man tycker att det här kan inte vi göra så att det kan ingen göra. Men anledningen till att de inte kan göra det är att de är dåliga. Och anledningen till att jag kan göra det är att jag är mycket bättre än dem. Ja, men sen det är ju så också att om man är som du, borgerlig debattör och framför principiella argument för sina ståndpunkter, då är det ju som att man bryter borgfreden i Sverige. För det är ju någonting våra borgerliga politiker inte ägnar så mycket tid åt. Utan de köper ju och har köpt väldigt länge sossarnas problembeskrivning. Och du lägger ju ofta fram en annan problembeskrivning. Men vad som var konstigt med, riktigt konstigt tyckte jag det blev först efter den massiva kritiken mot Magdalena Andersson som har följt på det här. Det tycker jag är det underligaste av allt. Därför att alla borgare kom till ditt försvar, Henrik, det förstår jag. Det tillhör inte vanligheterna. Men du är ju blond och vattenkammad med sidbena och slips. Och har en trevlig personlighet och ett artigt och belevat sätt. Vad är det här för förnedrings-tv? Men det är verkligen så. Jag menar, när jag blev åtalad, eller när polisen beslagtog mina böcker, då var jag tvungen att ringa och skrika på Mattias Svensson så här, att de har tagit mina böcker. Och han trodde mig i alla fall. Lisa Magnusson på DN krävde ju att jag liksom skickade in beslagsprotokoll. Mm. Och det var ju efter att jag hade liksom piskat dit en fotograf som kunde filma spektaklet liksom. En sak som är väldigt... men du fick ju väldigt mycket stöd direkt. Men det som var riktigt konstigt kom ju sen. När Max den femte Karlsson och Johannes Klenell och Amanda Sokolnicki börjar försvara dig för att ta heder och ära av Magdalena Andersson. Ja, men det hedrar de ju. Alltså det här tycker jag är ju en bra grej som visar att vi har en svensk vänster som faktiskt ändå väljer att kliva fram och säga att look, vi håller oss till demokratiska principer. Vi håller inte med Henrik Jönsson och skulle säkert tycka att han är en pajas och har dåliga liksom, åsikter i alla andra frågor. Men det här är inte bra. Vi kan inte ha en ordning där liksom, några av rikets absoluta toppolitiker går ut i rikets största dagstidning och ge sig på en enskild privatperson som debatterar i en kontextualisering då, som insinuerar, ingen direkt anklagelse, men som insinuerar att jag skulle liksom, typ vara finansierad av ryssar eller någonting annat. Vilket alla som tittar på mina grejer vet att det här är helt befängt. Så att det hedrar ju dem att de också reagerar på det. Jag måste säga emot, jag håller med dig om det principiella. Det är klart att inte en för detta statsminister eller en sittande statsminister ska bete sig på det här sättet. Men för det första så har vi ju med sossar att göra, så det är ju inte ryssar hon insinuerar att du är betald av när hon säger mörka krafter, utan hon insinuerar ju att det är judarna som styr dig, Henrik. Så, för det är socialdemokrater vi pratar om. Såklart. Kommer du ihåg, Henrik, när du och jag satt på samma scen som Jens Liljestrand för några år sedan? Jag tror att det var Navids Hur kan vi se det? Och då hade ju du och han en diskussion, Liljestrand, du hade en diskussion om, han visste ju inte heller vem du var på den tiden, hävdade han. Han kallade dig, vad var det, dressman, kostymnisse eller någonting sånt där. Och det tyckte jag var anmärkningsvärt redan då, att en journalist eller en krönikör av hans kaliber liksom låtsades eller inte faktiskt hade koll på dig. Men nu när jag tänker på det och tänker på det Hultqvist säger, så inser jag att det kanske är så att de i åratal har bara slagit ifrån sig sådana som dig, för de vill inte höra, för de anar att det kanske finns en substans i det här. Det kanske är så illa så att de faktiskt, en del av de här, inte vet vem du är. Och då blir det här överraskningsmomentet när det plötsligt blir den här debatten om någon som de inte vet om det. Den kanske blir väldigt hotfull och skrämmande. Kan det vara så illa att de faktiskt inte har snappat upp vad du gör? Ja, men
I någon mån så tror jag att det nog är så. Alltså, jag menar, det är ju så, jag ska inte liksom blåsa upp mig själv till någon slags överordnad betydelse heller. Jag är helt medveten om att jag riktar mig till en ganska liten publik som är liksom specifikt politiskt intresserad av frihetsfrågor och sådär. Och jag ställer ganska höga krav på min politik. Jag friserar inte, eller förenklar inte mitt språk och sådär. Så att så är det säkert. Men det finns en observation som jag har gjort här är att delar av vänstern är isolationistisk nu, så tillvida att de använder blocklistor och annat för att inte aktivt stoppa sina meningsmotståndare från att synas i deras flöden. Och min hypotes är att detta hänger samman med att de uppfattar högern som så ondskefull att det i princip är våld att behöva konfronteras med deras åsikter. Och därför är all kommunikation illegitim och måste stoppas som en ren liksom, hygienåtgärd. Medan högerns hållning huvudsakligen är att vänstern är underutbildad och inkompetent och att man kanske kan rädda några av dem om man resonerar med dem tillräckligt länge och tydligt. Så därför har vi två olika. Högern har inte alls samma tendens att massblockera, men vänstern är isolationistisk. Och det är möjligen så att det spelar in i att man då får en ganska skev bild av tillvaron eftersom man försöker utestänga allting som man inte förstår eller tycker om. Och precis apropå det du sa så sa ja, ju... Hultqvist sa ju apropå det i den här intervjun som jag citerade att han tyckte att Magdalena Andersson gjorde just en mental hygienisk insats när hon hade gått ut och kritiserat dig. Förlåt Aron, jag har bröt dig. Nej men vad jag tänkte säga innan var bara det första var ju ett skämt om antisemitismen och sossarna. Det andra är ju den massiva kritikstormen, därför att om du betänker liksom att Dagens ETC, DN, Jens Liljestrand i Expressen, alla faktiskt tycker att det här var ett klavertramp, då är jag cynisk nog att börja se det som nästan ett försök att avsätta Magda. Mm. Jag tror att du är något på spåren där, Aron, när du säger det här. Du sa alldeles nyss att det var ett skämt. Och jag tror att många som lyssnar på dig och även mig, inte på Henrik, men på oss två, de är så ovana vid den här typen av ironi så de tolkar allt vi säger bokstavligt. Så när du slänger ur en sån där grej som att det är med judarna, då fattar jag och Henrik på en gång att du skojar. Men jag tror att många faktiskt inte fattar det. Och när de hör citat rykta ur sitt sammanhang, till exempel om såna här saker, då blir det lätt viskningsleken att ja, men den här konstiga Aron Flam, han sitter ju och liksom bärsar judar och de har inte ens koll på din kulturella bakgrund. Så att man kanske ibland överskattar sin publik och överskattar sin egen tydlighet som debattör. Det kanske vi måste ta på oss ibland. Inte du Henrik, men jag och Aron lider nog av det här, tror jag. Aron tycker inte lider om kritik. Av andras dumhet. Mm. Ja, jag lider nog av andras dumhet. Det tror jag många gör. Det var inte det jag sa. Men jag ska allvarligt talat säga, jag har stött på det där liksom folk pratar om dig så här och tycker så här, men han är så extrem, han säger jätteknasiga grejer och är raljant. Och då är ibland så att, men ni förstår inte att Aron är komiker. Alltså i min mening en naturbegåvning. Tack så mycket. Du kan inte låta bli att vara rolig hela tiden. Och du har en helt egen unik röst som är liksom jäkligt svart humor. Folk som hör det där så verkar faktiskt, precis som Jens säger, ofta inte förstå när du skojar. Utan tycker då att men han vill på allvar strö salt liksom, i jorden där SVT-huset har stått. Liksom. Hur kan inte ha en sån person på allvar? Ja, alltså... Fick du din humor, föddes du utan den eller fick du den kirurgiskt avlägsnad någon gång i tonåren? Nu kommer Aron säga att jag skämtar var, inte. Då ska jag vara tydlig. Det här med antisemitismen var ett skämt. Det här med saltet var givetvis inte ett skämt. Jag förstod att du skulle säga det. Jag förstod det. Nu förstör du hela Henriks resonemang. Men det här med Magdalena Andersson... Detta är också humor. Det här med Magdalena Andersson är en sorts allvarlig analys av... Det här drevet som har, den här liksom mediestormen som har förhärskat nu ändå i, hur många dagar? 4.
Ja, det började torsdag kväll, så att det är väl torsdag, fredag, lördag, så ja, 4 dagar nu. Mm. Och jag tolkar ju inte till exempel när Max V. Karlsson går ut och försvarar dig, eller Johannes Klenell går ut och försvarar dig, då börjar jag ana ugglor i mossen. Mm, i mossen, ja. Förstår du? Därför att man kan tolka det som att då har väl pendeln svängt lite för långt när liksom Max den femte Karlsson börjar försvara Henrik Jönsson. Men Aron... Eller så kan man bli ännu mer konspiratorisk och tänka så här, men om Amanda Sokolnicki skriver en kritisk krönika mot Magdalena Andersson, då vill de ju avsätta henne. Jag tror att man kanske inte ska dra så stora växlar på det där. Det är vad det är. Det var så dumt det här så att till och med sådana som vi vanligtvis inte håller med såg det orimliga i det här snacket om allt ifrån lagstiftan mot fri opinionsbildning som Baudin var ute och pratade om och det här med det som Magdalena säger om Henrik. Jag tror att en förklaring för att spinna vidare på det Henrik sa, det är att många svenskar, de är vana vid att när någon säger något roligt eller satiriskt, de är uppvuxna med Slängd i brunnen, Johannes Brost och Lenny Norman, som tydligt innan de säger något roligt signalerar med minspel och kroppsspråk att nu kommer en rolig kommentar, det här är på skoj. Och Aron, du säger allting deadpan, det är ett engelskt uttryck, att när komiker säger någonting deadpan, det låter som att de säger det helt oironiskt fast det är superironiskt. Och vi är väldigt otränade i Sverige på den traditionen. Där får man faktiskt lyfta fram Henrik Schyffert som en av de få som lärde sig det här tidigt i Nile City att säga saker deadpan utan att hela tiden signalera att nu kommer något roligt. Men många i Sverige är kvar i det här att är det satir eller är det roligt eller ironiskt, då måste den avsändaren tala om det tydligt först så att man förstår. Och det gör du aldrig, Aron. Jag tror att många, jag är likadan, att vi blir missuppfattade på grund av det här. Det är min amatöranalys, men jag vet inte om det. Men jag hittade en väldigt... Nu skriver jag till försvar. Ja, gör det. Skriv till vems försvar? Alltså, humorn förstörs om den måste anpassas efter den allra lägsta nivån. Vi måste kunna ha... Det blir roligt för att det är direkt deadpan. Kontrasten som uppstår i ens huvud. Om man liksom bara är lite med på noterna så snappar man upp det där och det är det som är roligt. Liksom. Så att ha en sån här liksom, så extremt tillrättalagd humortradition är ju helt enkelt inte... Det är bara roligt för de allra mest banala människorna då liksom. Så att den bredden måste ju få finnas. Ja, då tänker jag hoppa över att komiskt skälla ut Jens Ganman och låtsas missförstå att han jämför mig med Henrik Schyffert för tydlighetens skull. Det är möjligt att vi kan vara tydligare, men är inte det problemet med hela landet att vi i alla områden, inom alla områden, anpassar oss efter den största idioten i riket istället för att kanske sikta på ett lite högre ideal och försöka få människor som inte hänger med någonting att sträva efter här i livet? Jo, men det tror jag. Jag försöker motverka det med mina filmer så tillvida att jag för rimligt avancerade resonemang. Jag försöker paketera dem pedagogiskt, men jag banaliserar inte mitt eget språk på det sättet som till exempel kvällstidningar ibland gör, att de väljer väldigt enkla ord när det egentligen finns mer deskriptiva och specifika benämningar. Därför att jag uppfattar att det är att respektera sin publik, att säga att du kommer nog att förstå det mesta här, men om det är så att några av orden är liksom specifika och mer avancerade, så är uppmaningen att googla dem lite grann, så kommer du bli lite klokare, så bidrar jag till att det blir lite bättre. Den man älskar utmanar man. Den man liksom, så att säga, curlar, den skälper man. Så jag håller med om det. Jag försöker företräda ett liksom traditionella borgerliga dygder, så att jag vill vara hövlig, men jag vill också ställa viss krav och hålla viss nivå och försöka bidra till att höja den nivån. Det är intressant att det har blivit då så viktigt det här med finansieringen av din YouTube-kanal. Från vänsterhåll så är man helt ointresserad i regel om vem som finansierar de här saudiska moskébyggena. Så bara som ett exempel, det finns så mycket som är skevt i det här resonemanget. Det är klart att man får fråga sig varifrån du får dina pengar. Jag har inga problem med det. Men andra företeelser i samhället, då är inte det lika viktigt. Har ni sett
Anders Ygemans försök att kopiera dig. Han har ju en YouTube-kanal som heter En kaffe med Anders Ygeman eller någonting sånt där. Och det är så tydligt att han är jätteinspirerad av... Fredagsfika. Fredagsfika heter den. Och han är ju jätteinspirerad av dig, Henrik. Men han orkar inte göra det lika bra som dig. Utan han klipper bara ut korta rubriker ur tidningar. Och så vinklar han dem jättesnabbt. Typ att, ja, men, att PM Nilsson åkt fast för ålafiske eller något sånt där. Men det är aldrig några djupare analyser. Och sen i slutet av de här videorna, då tigger han ju swishpengar. Så att de kopierar ju dig liksom rakt av. Men... har ändå mag att kritisera dig för det du gör. Och det tycker jag är nästan det mest fascinerande i det här. Han har ju inte alls lika många följare som dig, men det är uppenbarligen så att du är en inspiration till det de försöker göra. Det vill man ju veta, vem som swishar Anders Ygeman. Alltså det spelar egentligen ingen roll. Jag har inga problem med att han och andra på vänsterkanten försöker opinionsbilda eller att etc. gör det. Det var ju också väldigt roligt när vad heter han på P4 Stockholm pratade om swishhor där. Gävert hette han, tror jag, va? I samma veva som det så kom det fram att ja, men etc. med flera andra tidningar hade det dåligt ställt, och de var ju också ute och tiggde swish, precis som Lamotte och andra. Men då är det helt okej. Okay. En annan grej som jag hittade som var väldigt intressant, det finns en sajt som heter Breakit som ni kanske känner till, och de hade en artikel 2021 där det står så här, rubriken är så här: SRs hemliga poddarmé, 1500 journalister ska jobba med podcast. Det säger en del om proportionerna här, för att vänstern tror att det krävs så många människor för att opinionsbilda eller göra poddar och sådär. Det är klart att de då blir helt, det blir tilt i huvudet på dem när en sån som du, Henrik, får så stort genomslag och du är liksom en enmansarmé och de ska ha 1500 journalister som ska jobba med det här. Så att proportionerna, de är vana vid att göra sånt som du gör, det kräver enorma resurser. Och det gör det ju på ett sätt, men framförallt så kräver det ambition. Ja, men det är en bra analys, och det knyter an lite grann till det jag sa tidigare. Jag tror att det hänger ihop med att de är inte så duktiga på att göra saker själva, och därför tycker de att det är anmärkningsvärt att jag lyckas smälla ihop ett program som ser ut som Skavlan helt själv. Och då ska man säga att vi hyrde ju en riktig studio, det kostar en del pengar, och jag har gått in med lite själv och jag har fått stöd från andra människor som både har swishat och folk som har donerat, och jag har samarbetat med den här EPI-organisationen. Vi sätter ut för tusan, precis det står i eftertexterna vilka som har varit med. Det är ingenting som är hemligt. Jag kan säga till de som lyssnar på dekonstruktiv kritik nu, så kan ni veta att är det någon av er som vill stötta mig och ge mig lite resurser, så går det jättebra. Jag tackar och bockar och tar gärna emot de resurserna för att göra det jag gör. Men det de vill insinuera, det är ju att jag är köpt, att jag arbetar för något annat, att jag är en marionett för någon annat stort intresse någonstans. Och det är helt enkelt inte sant. Faktum är att det är den största förolämpning jag kan få, att någon skulle ge svenskt näringsliv cred för mitt hårda arbete. Jag har gjort det här helt själv, och en av anledningarna till att jag vill understryka det är för att det är jag har en stolthet i det. Och jag blir ganska irriterad när folk tar det ifrån mig och ska vara så, han är köpt, han jobbar för någon annan. Nej, möjligen är det så att en del andra människor jobbar för mig. För jag säger, jag vill göra bra grejer och jag kan göra mycket. Så att vill ni stötta mig och ge mig lite pengar eller hjälpa till och liksom vara studiopersonal, som vi hade folk som ställde upp frivilligt som var med och gjorde det så vi kunde göra det här. Toppen, jag är helt öppen med det. Jag skäms inte för det. Jag är stolt för det. Jag är tacksam för det, att folk vill hjälpa till så att vi kan göra stora grejer. Och det var liksom en kompis som twittrade som var med där, för att det här teamet vi hade i de här... när vi gjorde inspelningen, det var liksom ett team som tidigare har jobbat med SVT-produktioner. Det är väldigt stort, det är väldigt, ganska mycket, de är superproffsiga, men det är ganska mycket luft i produktionen. Och jag och min kompis som gjorde det här tillsammans, vi gjorde ju jättemånga jobb, så att en av de här personerna som var van vid SVT så att ni två tillsammans har gjort motsvarande 16 personers jobb i en typisk SVT-produktion. Eftersom vi skötte ju allting själva, från publikhantering, säkerhetsdetalj. Vi hade liksom en livvakt där för att statsministern skulle vara där. Bokade in sminkvagn, skötte produktionen, träffade gästerna, gjorde researcharbetet. Allt det här är ju olika roller i deras produktioner. Men det vi gjorde var ju också en pilot. Det var ju ett experiment för att se liksom, hur kan vi göra det här? Och det jag kan säga är att det går att göra broadcast level TV för antagligen mindre än en fjärdedel av vad det kostar för public service när de gör sina program. Intressant att du säger det, eller hur, Jens?
Jag tänkte bara flika in en sak som Kristoffer Appelqvist sa. När jag jobbade på Svenska Nyheter där en dag så fick han ett litet utbrott som var väldigt talande. Han ville ha någon liten grafikgrej gjord och det hände ingenting. Och han hade bett om det här flera gånger och till slut så fick han ett utbrott där på redaktionen och skrek någonting i stil med att det här är så jävla typiskt public service. Att en sån här grej, hade det varit en kommersiell kanal, då hade det här varit gjort. En person hade fixat det här direkt. Och här krävs det kommittémöten och det är liksom fem personer som ska vara inblandade för att göra en jävla skylt som vi ska ha i programmet. Och jag tittade på de andra på redaktionen då. Både jag och Kristoffer var ju liksom intagen som någon slags frilansare. Han som programledare och jag som joke man, höger alibi. Men de som var fast anställda, när han fick det här utbrottet, då såg man hur de rådnade och tittade ner, för alla visste att han hade helt rätt i det han sa. Det finns en enorm överbyggnad, inte bara i chefsleden utan även i produktionsleden och teknikleden inte minst, vilket leder oss osökt in på det här med public service, att de har för mycket pengar. Och igen, de är vana vid att ha hur mycket resurser som helst och har gaslightats till, inklusive publiken, att tro att ska man göra någonting av värde, då måste det kosta tiotals miljoner eller miljarder och det måste ske in i en betongbunker på Gärdet. Alltså, ett medskick på det där. Efter att jag gjorde den här produktionen Surhunden Jönsson då, här om veckan, och träffade och fick jobba med en jättetrevlig redaktion där inne, som jag uppfattade autentiskt ville göra ett bra och fair program. Det var ju att den här organisationen som de verkar inom är ju också ålagda ett uppdrag att vara objektiva eller neutrala, som är i stort sett omöjligt för dem att fullfölja. Och det är så här, det är ju inte schysst mot de stackars journalisterna som är fångade i den här kolossala organisationen heller. För de vet att mediemarknaden är så dominerad av public service att har man fått en riktig anställning i public service, så är det the holy grail. För att då är du liksom ganska trygg som journalist, vilket är ett tufft jobb att ha. Och det finns nästan ingen annanstans att gå eftersom den är så dominerad av just public service. Och så är de då ålagda liksom det här via regleringsbrev att de ska vara neutrala, de ska uppnå alla de här målen som är nästan alldeles omöjliga att uppnå. Vilket då leder till att man får samma typ av sjukdom som finns inom liksom Sveriges förvaltning. Där du har drivkrafter för att inte fatta några beslut där ditt eget huvud riskerar att vara det som måste offras för att det har blivit fel. Och det är därför det blir uppblåst, för att alla de är rädda. De är inte rädda i så stor utsträckning egentligen när man har ett intellektuellt samtal med dem, utan de är rädda för hur ska det här tas emot av andra journalister och av organisationen, och tänk om vi gör fel och det inte blir fair and balanced. Och det måste ju vara, jag lider faktiskt med dem, för det är ju horribla omständigheter att försöka verka under. Alltså både jag och Jens kan intyga att det är horribla omständigheter att verka under. Och det är ju... Jag börjar tycka att jag har ju tyckt att neutralitet det kan bara ses som ett praktiskt ställningstagande. Det kan inte ses som ett moraliskt ställningstagande. Och det blir extra tydligt när man gör media och kultur, därför att ja, du kanske byter åsikt från program till program eller har olika åsikter om olika ämnen som inte är konsekventa, alltså inte går ihop med varandra, de är inte koherenta. Men ställning måste du ändå ta. Och då börjar de snacka om balans istället. Eftersom neutralitet är ett omöjligt mål, då börjar de snacka om balans. Och hur ska man få till balans? Det går ju såklart inte. Därför att balans är ju någonting som marknaden skapar av konkurrens. Det vill säga de som är bäst på att göra någonting. Men sen, jag förstår också, för att inte vara så konspiratoriskt, att vänstern tror att det krävs en konspiration för att driva Henrik Jönsson. Därför att det de får höra när de går ut från JMK eller socionomutbildningen på sista föreläsningen när de får sitt diplom, det är ju organisera er. De ser ju allt i termer av att man ska organisera sig. Och de förstår ju inte var pengar kommer ifrån om de inte kommer från skatt på något sätt. Var skatten kommer ifrån, det har de inte reflekterat över. Exakt, och apropå det nu, så jag ska leda in samtalet på den parlamentariska kommitté ledd av Göran Hägglund som har i uppdrag att utreda hur public service ska kunna utvecklas under tillståndsperioden 26
2026 till 2033. Och i deras direktiv så finns en punkt som jag ska citera här, för den är intressant. Det står så här att kommittén ska analysera public service-företagens påverkan på mediemarknaden och vid behov lämna förslag på hur samverkan med kommersiella aktörer kan utvecklas. Och det tycker jag förråder dem lite grann, för de vet att de måste börja smälta ihop mer med sådana som Henrik Jönsson och för den delen dig, Aron. För det folk förväntar sig, det publiken förväntar sig, det kan inte vara vattentäta skott mellan mainstream media och det som slarvigt kallas alternativ media längre. Och att Henrik då fick göra det här programmet med Daniel Suhonen, det led i det här. Parallellt med det här så har Public Service själva gett en revisionsbyrå i uppgift att titta på hur man kan få kostnadsvinster om man slår ihop URSR och SVT. Men tydligen har de hemligstämplat resultatet av den här undersökningen, för de vill inte att allmänheten ska veta då, förmodligen gissar jag, att det finns stora ekonomiska vinster på att slå ihop de tre bolagen till ett större bolag som BBC har gjort. Jag vet inte om ni känner till det här, men sen hade du också, Henrik, Jan Scherman, eller Scherman, som gäst i ditt program. Och som av en händelse då, så bara här direkt efter valet så började han med flera andra opinionsbildare att sätta fokus på någonting som ingen har pratat om tidigare på vänsterkanten, nämligen att det finns en fara, inbyggd fara i konstruktionen med den här förvaltningsstiftelsen som förvaltar eller äger de tre PS-bolagen. Att det finns en politisk styrning där, och plötsligt blev det väldigt viktigt att prata om det här. Har ni noterat detta? Det var ingenting som pratades om i programmet, Henrik, ja. Men jag vet att du har tagit upp det i andra sammanhang. Ja, jag berörde det lite grann i programmet faktiskt, för det är ett av mina fyra principargument mot just public service, och det är att det finns en demokratisk risk just i att staten äger den dominanta liksom, mediehuset på hela marknaden. Och jag menar, sättet som man värjer sig mot den typen av kritik, det är då genom att man talar om armlängdens avstånd etc. Men Schermans text som han skrev i Aftonbladet då strax efter valet menar ju att genom att nu har vi ju Sverigedemokrater som sitter här i granskningsnämnden och både i stiftelsen, och genom sin utnämningsmandat så kan de ju tillsätta chefer som speglar deras värderingar, vilket kan påverka programinnehållet. Detta är ju då bara faktiskt ett implicit medgivande att den här ordningen har vi haft hela tiden. Och i princip så är det så att man inte har haft några synpunkter på det här, därför att det har varit ens egen ideologiska grupp som har haft utnämningsmöjligheterna. Så att det här är samma sak vad det gäller även när man tittar på pressstödet, att nu plötsligt så måste man börja se över liksom, hur ska det här egentligen delas ut, för det här kan ju börja kontrolleras politiskt av våra meningsmotståndare. Och min hållning är ju att det är precis lika illa. Jag spelar inte om det är höger eller vänster eller miljöpartister eller någon annan, utan att de här maktmekanismerna bör inte finnas. Man måste nämligen föreställa sig att alla maktmedel som du låter staten förfoga över förr eller senare också kommer att komma i ens värsta fiendes händer, och utifrån det fatta beslut om vad staten faktiskt ska ägna sig åt. Och detta är ett av de bärande argumenten mot public service som jag framförde. Ja, det gjorde du. Och du berörde Jan Schermans raka rör, men med ditt vanliga belevade sätt, vilket gjorde att Jens Ganman kanske inte riktigt uppfattade det. Men du berörde ju hans artikel, och det är ju inte ett implicit erkännande egentligen, för han skriver ju raka rör, eller hur, Jens? Vi citerar honom här vad han skrev då. Ganska strax efter att borgarna hade vunnit valet så fick han skriva en debattartikel eller opinionsartikel, eller vad man ska kalla det, i Aftonbladet. Och då skrev han så här ordagrant att i stiftelsens styrelse, det vill säga förvaltningsstiftelsen, den som är som en slags paraplyorganisation från 3PS-bolagen, då ska man säga, i stiftelsens styrelse får inga aktiva riksdagspolitiker sitta. Och så långt låter det bra, men samtidigt är det regeringen som efter förslag från partierna utser stiftelsens ledamöter. SD har utsett sin stabschef Linus Bylund. Den politiska kopplingen är ett rakt rör, slutcitat. Och det är precis som Henrik säger, att då blev det plötsligt väldigt viktigt och bråttom att erkänna att ja, men gud, det går ju att påverka SR, UR och SVT. Men vi har talat tyst om det hittills för att det har liksom inte varit något problem så länge vi har haft regeringsmakten. Och det är ju ett fruktansvärt hyckleri. Jag håller med Henrik. Det är lika illa om vänstern eller högern har möjlighet att påverka regimmedia. Och det är därför jag över tid har gått från att tycka att vi ska ha ett minimalt public service till att vi ska inte ha något public service. För titta vad som händer nu i Polen. När Donald Tusk vann
Det första han gjorde var att börja byta ut alla journalister och chefer på sitt statliga public service-bolag. För han tycker att de som sitter där nu är politiska politrucker och de är för höger. Och så gör han liksom samma sak själv. Men han säger, och hans parti säger, att ja, men nu byter vi ut de här snubbarna mot neutrala personer. Vilket är bullshit. Så att finns det regimmedia, då finns det liksom ett instrument att missbruka. Och därför borde det inte finnas överhuvudtaget. Därför att det kommer alltid vara någon politisk falang som vill utnyttja det till sina egna syften. Och det är lika illa om det är höger, vänster, SD eller Miljöpartiet. Som vi kan påminna lyssnarna om, vill ju gå in och styra. De fick ju på tafsen för det. Det har ju du tagit upp, Henrik, flera gånger. Här, att miljöpartisterna vill att det skulle vara en slags obligatorisk miljöhalvtimme varje kväll i Aktuellt eller någonting. Så sen backade de från det här. Men det här var ju någonting som kom upp på deras partistämma som ett förslag. Precis, den där miljöparti-utspelet om att de ville styra det redaktionella materialet. Det är ett intressant exempel på... Dels så tror jag faktiskt att de här miljöpartisterna helt enkelt inte är så vana vid att tänka principiellt. Utan de tänker på sina sakfrågor. Det här vore viktigt. Och sen så gör de en så grund analys att de inte förstår. Liksom, principkonsekvenserna av det här är ju då har vi politiserad statsmedia i det öppna. Men det, en parallell diskussion till det som jag ville ta upp, det var ju då i samband med att Magdalena Andersson tog upp mig och faktiskt försökte smutskasta mig i offentligheten. Så gick ju Tobias Baudin sedan ut dagen efter liksom, i försvar för henne och konstaterade att vi kanske måste se över lagstiftningen för det här. Vilket är en extrem hållning om man då vänder på kuttingen och föreställer sig att hur hade detta tagits emot om det hade varit en sverigedemokrat som hade hängt ut en enskild vänsterdebattör varefter andra högt uppsatta partiföreträdare går ut och börjar tala om lagändringar. Då hade ju exakt alla skrikit att nu är Ungern här, nu är de inne och ska styra upp media. Men min tolkning är att det här är faktiskt, jag tror inte de är tillräckligt kompetenta som politiker för att försöka bedriva den här sortens manipulation. Jag tror att de är för obildade och inkapabla att tänka principiellt och därför går de i såna här uppenbara pinsamma klaver hela tiden. Do not ascribe to evil what just as well might be explained by stupidity. Jag tror att jag slaktade en referens här. Någon av er kanske kommer ihåg hur man egentligen säger det där. Ja, bara två grejer där. Det finns också en väldigt slapphet inom journalistkåren. För när det gäller Baudins utspel om det här med lagstiftning mot fri opinionsbildning, då ska ju varje journalist värd sitt salt ska ju då pressa honom. Vad menar du med det? Och hur ska det gå till i praktiken? Men sådana följdfrågor ställs ju väldigt sällan i media. Och sen det här som händer då när Aftonbladet får påstötning från S om att ta bort saker ur en artikel. Då ska ju deras ryggmärgsreflex slå till så hårt att någon där säger att nej, men vi ändrar ingenting i texten förrän vi har kollat det här. Nu gjorde de vände ju på tågordningen och tog bort grejer först. Sen kollade de ifall det här stämde eller inte. Och sen var de tvungna under förnedrande former att stoppa in de här citaten igen. Det är också en väldigt låg nivå på journalistiken sådana här gånger. Och jag vet inte om ni lyssnade på den här. Ja, du har säkert gjort det, Henrik. När man hör DN lägga ut intervjun med Magdalena Andersson, det ligger ju på DNs mediepodd eller vad det heter, då hör man ju den här presssekreteraren håller på liksom och tjattrar i bakgrunden och sticker in saker, och jag har så svårt att tänka mig att på Palmes tid till exempel, han hade säkert också givetvis en presssekreterare, att den presssekreteraren då la sig i intervjun på det här aktiva sättet som, vad heter hon, tjejen som är Magdalenas... Miriam Kontzio heter hon. Kontzio, säkert en duktig tjej på andra saker, men här slogs man av att hon, en duktig presssekreterare, är ju tyst, står bredvid och lyssnar och kanske handsignalerar att nu liksom, nu nyper vi här, nu håller det här på balla ur. Men hon, man märkte att hon sa saker, exakt. Hon sa saker hela tiden som stressar Magdalena Andersson, och det är kanske det som är förklaringen till att hon då börjar svamla och babbla om saker som inte håller ihop. Men det är ju deras egna interna organisationsproblem om de vill ha det på det sättet. Men jag slogs verkligen när jag lyssnade på den här intervjun att hur oproffsigt det lät.
Ett kort medskick på det är ju att det här vet inte jag, men jag spekulerar att det de inledde där var ett försök till en ny hanteringsstrategi av kritisk alternativ media. Faktiskt var att dagen innan det här hände så hade Tobias Baudin gått ut med någonting liknande och skrivit ungefär att högern och regeringen och Ulf Kristersson måste börja ta ansvar för sina trollarméer och den populistiska högerretoriken som ett hot mot demokratin. Bla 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 bla. Det där. Och jag tror att anledningen till att Conzio står och sufflerar Andersson och säger hatretoriken är, det är helt enkelt då en kommunikationsstrategi som man tänkte, det här ska vi använda för att försöka desarmera den kritik vi möts av i ett medielandskap som vi inte längre förstår eller behärskar. And it backfired. Jag har inte en lika välvillig tolkning av våra meningsmotståndare här. Jag tänker mer att när man säger emot socialdemokratin, de är trevliga så länge man håller med dem, men säger man emot dem, då visar de sitt rätta ansikte och det är liksom huggtänder från öra till öra. Vet ni, den här parlamentariska kommittén som jag pratade om tidigare med Göran Hägglund, det är han som håller i den, och han ska komma med sin slutrapport i april, och det är en intressant grej där som händer nu, det är att man har förkortat remisstiden på det här. Det ska ut på remiss och nu vill de ha tillbaka det mycket tidigare, och det har nog säkert att göra med att man inte vill ge sina politiska motståndare, alltså att högern inte vill ge sina politiska motståndare tid att gruppera sig kring det här, för att ni vet ju precis vilka som vill ha kvar public service och varför. Men en intressant detalj också, det är ju vilka som sitter i den här, och det antar att ni har koll på. Vilka som sitter i tillsammans med Göran Hägglund i den här. Vem menar du Jan Schermans utredning? Nej, vänta nu. Jan Scherman gör ingen utredning. Han har skrivit en debattartikel med Kristina Jutterström. Jo, han gör en egen. Han gör en egen, gör en, ja, precis. Egen utredning faktiskt. Ja, exakt. Men det får ju vara en göra. Och, fast vi vill ju veta vem som finansierar och den. Och du nämnde inte namnet på de opinionsbildare som sitter i den utredningen. Det är ju idel gamla public service-chefer. Det stämmer. Jutterström med flera. Men den här som regeringen då har skickat ut på remiss, eller den som är tillsatt för att komma med ett betänkande i april och som Göran Hägglund leder. Vem tror ni är Socialdemokraternas representant i den? Har ni koll på det? Kan ni gissa vem det är? Kim Jong-un. Kim Jong-un. Det är Kim Jong-un. Nej, men det är så roligt för det. Nej, det är det inte. Det är Laven Redar. Givetvis. Eller som jag kallar det. Laven utredare. Ja, precis. Hon som kommer den här. Vi ska blanda oss mer. Befolkningen måste blandas mer. Och sen sitter för Miljöpartiet Amanda Lind där. Och det kanske blir bra det här. Men jag tror att precis som högern kommer att färga den här utredningen, så kommer den att bli väldigt färgad av att Amanda Lind och Laven Redar sitter där. Vi vet inte alls vad de kommer att komma fram till. Men förmodligen så kommer det inte betyda någonting i det stora hela när det gäller public service, utan de kommer att tuffa på oavsett vad den här utredningen visar. Tror ni inte det? Jo, absolut. Utredningsdirektivet är ju att den ska komma fram till hur man kan säkra public service oberoende och opartiskhet för framtiden. Och public service är ju inte oberoende idag, och det är verkligen inte opartiskt idag. Så hela direktivet är ju en lögn. Hur ska de kunna komma fram till någonting som redan är bestämt fast inte sant? Precis, och kan också nämna det att den här KPMG-rapporten som jag nämnde tidigare, det har ju läckt ut lite grann. Dagens Media rapporterade att de hade kommit fram till att det gick att spara 330 miljoner kronor på det här. Men SR och SVT själva säger att det handlar om mellan 30 och 60 miljoner. Men vi kommer aldrig få veta, och det är också väldigt, apropå det här med transparens som tydligen är väldigt viktigt nu, och som ledande socialdemokrater säger att det är väldigt viktigt att alla får veta exakt vem som har swishat Henrik Jönsson och helst varför också och när. Men de skulle lika gärna kunna säga samma sak till Sveriges Radio här. Men den här rapporten som ni har beställt och som ni nu hemligstämplar, vi vill veta precis hur mycket det går att spara på att slå ihop de tre public service-bolagen, eftersom vårt viktigaste mål med allt det här är transparens. Henrik, vad säger du? Ja, alltså jag hade faktiskt tyckt att eftersom vi alla är tvingade, oavsett vad vi tycker, att vara med och finansiera public service, så är faktiskt det minsta de hade kunnat göra det är att släppa ut alla siffror, och dessutom borde alla nyhetssändningar också ligga kvar så att de är sök-
bara så att man kan faktiskt hitta vad de har sagt och inte plocka bort dem efter en vecka. Det hade varit ett ganska bra demokratiskt redskap i min mening. Sedan så är det andra här, det är att de vill inte redovisa sina siffror därför att de har inte så bra siffror. Och när de kräver så här att vi måste veta vem swishar Henrik Jönsson. Jag vet inte vilka alla de här människorna, det är ju vanliga privatpersoner som swishar och ganska många. Men det är lika konstigt, alltså dels är det så här att det är ju GDPR gör ju att jag kan ju inte offentliggöra den informationen. Det går ju in i mitt företag och så betalar jag skatt för det. Jag har inte kollat det här med någon jurist, men jag tror inte att man får lov att göra det, att hänga ut folk vad de betalar för. Och frågan är ju lika konstig som Tobias Baudin skulle säga till: vilka är det egentligen som prenumererar på DN? Vi kräver att få se hela listan. För att det är väl legalt. Folk har väl rätt att finansiera eller betala för det de vill utan att bli uthängda offentligt så att någon ska kunna granska vilka tidningar du läser eller vilka poddar folk tittar på eller om de tittar på mig eller på er. Det är det jag menar. Det är ju som maffian. De är supertrevliga så länge du betalar dina beskyddspengar och håller tyst. Men om du skulle bryta mot det, ja, då beter de sig inte som dina kompisar längre. Och vi vet ju faktiskt, det behövs ju ingen utredning från KPMG om hur mycket man kan spara på public service. Vi vet ju det, ungefär 9,5 miljarder kronor per år kan man spara på public service. Utredning klar. Det är inte jättekomplicerat det här. Nej, apropå det här med att säga saker deadpan. Nu finns det någon som kommer att missförstå dig inom citattecken, Aron. Jag ska berätta en hemlighet för er. Jag brukar peppra olika avdelningar på SVT framförallt med frågor om olika inslag och tittarsiffror och kostnader och sånt där. Och jag får ytterst sällan några begripliga svar. Det senaste jag frågade inför det här programmet, jag har inte fått något svar på det. Det var med anledning av att Erika Bjerström hade flygit ner till Ghana. Jag vet inte om ni såg det, på Rapport här om kvällen. Hon flög ner till Ghana därför att vi har öronmärkt 100 miljoner av skattepengar för att ghananesiska sjukhus ska kunna få solceller. Och genom att vi då minskar utsläppen i Ghana, då finns det en punkt i Parisavtalet som gör att säga att vi kan tillgodoräkna oss våra utsläpp i Sverige liksom kvittas mot det som vi sparar i Ghana. Och då flög Erika Bergström ner till Ghana och så besökte hon ett sjukhus och där konstaterades att de hade hittills med svenska investeringar sparat koldioxidutsläpp motsvarande 39 kilo. Och kollar man hur mycket en sån här flygresa ner till Ghana släpper ut så kan man konstatera att Erika Bjerström då raderade. Genom bara att åka ner dit så raderade hon hela det arbete som hade gjorts på det ghananesiska sjukhuset. Och då skrev jag till hennes chefer och frågade: kan jag få se hur många flygresor Erika Bjerström företog förra året så man skulle kunna räkna på hur mycket hon har släppt ut genom att flyga till Maldiverna och till Ghana och en rad andra ställen. Men sådana frågor får jag aldrig något svar på. Apropå det här med transparens som är så viktigt när det gäller en sån som Henrik Jönsson, men inte alls viktigt när det gäller deras egna. Låter jag bitter nu eller? Förmodligen. Nej, jag tycker det är en rimlig invändning. En sak som jag vill bara återkoppla till en grej jag tycker vi tappat bort. Och det är ju Teodorescu Jönsson versus Suonen. Det är hur svårt det är att debattera när världsbilden är att det är klart att det måste skattefinansieras. Därför att vad som aldrig framkommer är hur snett hela systemet blir. Alltså, public service är ju gamla statliga mediemonopol. Och sen när man släpper marknaden fri, då krävs det ju ändå stöd till de andra aktörerna. Därför att det finns så mycket de inte kan göra av den enkla anledningen att du betalar 10 miljarder per år till public service. Så då behöver du pressstödet och då är det klart att du cementerar allas åsikter i en åsiktskorridor. När alla får betalt från samma håll. Så ja, jag ville bara säga det, jag vet inte. Det måste bli sagt varje gång vi diskuterar public service, antar jag. Men tyvärr fungerar ju, alltså skattemedel genomsyrar hela Sverige på exakt alla plan. Och jag liknar det ibland vid en form av opium liksom, som gör att folk blir beroende av det där och sedan så gör det de slöa och passiva och dåliga.
Men när du väl har, har pumpat ut skattemedel och skapat processer för det, så är det nästan omöjligt att få bort det igen. För då kommer alla de här beroende människorna som kommer att slåss med näbbar och klor för att försvara så att de får sitt opium hela tiden som de behöver. Och så ligger de som en massa över allting som gör det ganska svårt för privata initiativ att konkurrera på lika villkor. Utan då måste man göra som Bulletin gjorde till sist. Man positionerade sig stenhårt för att man skulle få pressstödet. Och då är man också där och har blivit beroende av den här stora skattetutten. Och att vi har en ordning i det här landet som är att människor på allvar inte förstår problemet med att man menar att de medier som är fria, det är de medier som finansieras av staten. Den kultur som är fri, det är den kultur som finansieras av staten. Och de mediehus som finns, som är fria, de finansieras med mediestöd och pressstöd. Och att ingen ser det märkliga i det här, det vittnar ju om att vi har ett stort demokratiskt problem där befolkningen måste upplysas. Alltså frihetsfrågan måste nyanseras, för det finns nämligen ett problem att staten är den största aktören som har gjort alla dessa hundratusentals människor beroende av att vi har ett högt skattestryck för att det är så de får sina pengar. En kort historielektion. Vi ska vara ärliga och säga att från början på 50-talet när public service introducerades i Sverige på det sätt som vi har det fortfarande idag, då fanns det en debatt runt 1951-52 om det överhuvudtaget skulle gå ekonomiskt att ha statstelevision. Man tittade på USA, där var de redan igång, och så gjorde man beräkningar på hur det skulle behöva göras i Sverige. Och då kom man fram till att det skulle behövas 900 så kallade relästationer, för att sändarna på den tiden var inte så starka. Så att man hade en huvudsändare i Stockholm, och så skulle det behövas då 900 relästationer över hela landet och även koaxialkabel, var väldigt dyrt på den tiden. Och då beräknades det då 1952 till att det skulle kosta 900 miljoner att göra den här investeringen för att hela Sverige skulle få heltäckande telefon. Och det var bara staten som kunde göra då. Så det ligger liksom i den gamla tekniken, i dess natur, att det från början så var det bara staten som kunde göra detta. Men det där är ju sedan länge bortväxt i och med internet. Så att det finns ingen anledning idag till att ha den här stora tekniska apparaten för att kunna sända ut nyheter och annat via ett statligt radio- och tv-bolag. Och en sån här dåligt bevarad insiderhemlighet från public service, det är det att de sista 30-40 åren så har SRS gjort enorma investeringar i teknik som man gjorde precis i skarven där, så att den hann bli gammal och obsolet innan den hann börja användas, för sen så kom digitaliseringen. Så att stats-TV och statsregim, jag tycker de kallar för regimmedia, sitter på en stor maskinpark. De sitter på en jäkla massa teknik som ska handhas av människor. Så det finns hundratals anställda inom SR och SVT som har som uppgift till att hålla på med den här förlegade tekniken. Och det är någonting som folk i gemen kanske inte bryr sig om eller ens känner till. Men det är också en orsak till att de behöver så mycket pengar för att de sitter på den här föråldrade tekniken. Och det i sin tur, det märker man att Magdalena Andersson, Peter Hultqvist med flera, de är drillade i det här gamla tänket. Alltså för att det ska vara på riktigt inom citattecken, då måste man komma med ett helt kamerateam och det ska vara stora kameror på axeln och du ska ha någon som håller en mic-boom och du ska ha runners etc. etc. Och det är det som stör dem så otroligt med Joakim Lamotte, att han har mage att åka ut med en iPhone och göra samma sorts journalistik som de kräver 5-6 personer för att göra. En helt mållös över min utläggning. Var den så smart? Nej. Nej. Jag bara håller med. Tystnaden är talande för medhåll. Ja, men det är inte konstigt. Alltså, detta är ju ett exempel på precis hur jag menar att skattemedel är som ett opium. Det gör att man blir passiv och beroende och inte kompetent. Jag menar, när vi gjorde den här produktionen 100%, som då var våra piloter för att testa att göra broadcast level TV i höstas, så tittade jag ju på det här som entreprenör. Och nu har vi ju gått igenom det här och liksom kunnat identifiera, okej, vad är liksom flaskhalsarna? För att vi köpte in vad som är ungefär vad man köper in när man köper in en SVT-produktion. Fast vi slimmade den ändå, för vi hade inte haft råd. Liksom, ett enda avsnitt av Skavlan kostar liksom 1,7 miljoner kronor att spela in, plus Skavlans arvode, om jag har förstått saken rätt. Så det är jättemycket pengar.
då det går att få ner de här kostnaderna väldigt, väldigt mycket. Men det kräver att man är, det kräver att man är mer entreprenöriellt lagd. Och det blir man ju om man har skin in the game. Jag vet ungefär hur mycket jag får in i Swish. Det är inte jättemycket. Det är liksom bara jag och min klippare Jonathan som sitter och gör mina krönikor. När vi gjorde 100% då hade vi fler folk. De flesta ställde upp pro bono. Det var så jag fick mycket av det stödet. Det var stöd i form av arbetstid. Då kostade det lite mer. Men eftersom jag vet... Är man utsatt för att ha knappa resurser så blir man mycket mer angelägen. Eftersom det liksom är ens egna pengar så säger man, nej men kan vi göra det där lite billigare? Behövs den rollen? Ska vi ha den här personen? Kan vi inte göra det enklare? Måste vi ha B-ljud? Kan vi skala ner det här? Liksom? Finns det inte någon som kan göra sminket billigare eller snabbare än att ha en så här jättestort green room? Vet, man tittar på allting för att jag vill ju att mina pengar, det jag får från mina tittare, jag vill att det ska räcka till så mycket content som möjligt som ska bli så bra som möjligt. Så man har ju liksom inte råd. Och det är detta som är liksom skönheten med marknaden. Att du utsätts du för tryck där du känner värdet av dina pengar, då blir du också mer effektiv än om du ligger invaggad i den här opiumkuversen liksom, där allting är liksom, nej ska vi ha ett möte nu liksom och börja prata om ett nytt program, ja men då måste det vara 5 gubbar som alla ska få heltidsarvode för att de kom in och satt 2 timmar på förmiddagen och gjorde det här, och det är liksom, det är redan uppgjort med facket och det här, och allting kostar och lokalerna är stora, och ska vi ha folk som kommer dit, in med ett buffébord, ställa upp liksom en massa olika sorters mat för att produktionsteamet har det i sina avtal att de ska kunna gå ut och ta en korv i pausen då eller någonting. Så att det blir ju ineffektivt och det smärtar mig. Alltså det här är inte en kritik mot individerna som jobbar i det här systemet, utan det är en kritik mot att systemet i sig leder till en perversion som jag inte tror gagnar någon. Jag hatar verkligen kapitalförstöring, för det är vad det är. Det är kapitalförstöring att ösa pengarna in i de här dysfunktionella, upplåsta organisationsformerna. Och kultur- och mediaförstöring, förstörelse är det ju också. Därför att om Jens har rätt i sin väldigt snälla tolkning av den vänstra sidans individer, de som tror på vänsteridealen, ja då har ju de blivit helt dumma i huvudet av att konsumera statligt finansierad kultur och statligt finansierad media under decennier tills de inte förstår sitt eget politiska system här i Sverige, tills de inte förstår utlandet. Ja, de förstår ingenting. Vanlig enkel marknadsekonomi. Mm. Så det är ju liksom 100 års aktiv kulturförstörelse från Socialdemokraternas sida. Och nu vill de hindra sådana som dig och mig från att sända genom att lagstifta att vi måste lägga ut Swish-listor gärna varje dag eller lämna in det på en polisstation. Jag fick ta del av en messenger-konversation mellan 2 SVT-anställda här förra veckan som var väldigt intressant. Den handlade om myggor. Och det här säger mycket om hur stressade de är över hur det har kommit att funka nu jämfört med för bara 5-10 år sedan. Har ni sett på slutet att även i Aktuellt rapport nu så när man intervjuar folk då sticker man bara fram en liten sån här mikrofon. Man håller bara fram den. Och den här konversationen som jag fick ta del av, då var det en teknikchef som tyckte att det där var kontraproduktivt, att man skulle inte göra så, även trots att det är det enklaste att göra, och det vet alla som är ute nu, att man, det enklaste att hålla fram mobilen och hålla fram sin egen mygga och det blir jättebra ljud. Men han tyckte att det såg för fjuttigt ut och uppmanade då de som jobbade på SVT att alltid köra med det här. Kör med en mick, även om det är en attrapp. För det ska sitta en tydlig sån här puffskydd som det står SVT på, för då är det på riktigt. Och genom att bara sticka fram den här lilla myggmikrofonen, då sänker man sig till Henrik Jönsson andras nivå, eller Joakim Lamotte. Och det där säger så mycket om att de har de här diskussionerna. De vet att nu är det demokratiserat. Tekniken har demokratiserat förmågan hos oss alla att göra journalistik. Och vissa tycker att nu måste ha gått på JH för att få kalla det journalist eller vad det nu är. Men vanligt folk och framförallt ungdomar bryr sig inte om det här. De reagerar inte på att någon sticker fram en mygga för att intervjua någon. Utan det är så man gör. Det gör allt från YouTubers till de som jobbar på Aktuellt nu. Men det finns en falang av äldre teknikansvariga inom public service som tycker att allt sånt här är dåligt för att det visar hur billigt det är att göra saker. Att man inte behöver ha den här stora tekniken. Jag vet inte om ni kan se det där framför er, den diskussionen. Men den var intressant. Jo, och lite alltså, rörande. Ja, men det är ju...
Men det är också det som gör mig så rädd när de pratar om sparkraven inom public service. För jag misstänker att det enda de kommer göra det är att sälja av gammal teknik, sparka människor som har jobbat med den så att de kan använda ännu mer pengar till att konkurrera med dig och mig och Henrik på nätet. Så är det vilket då. De alltså redan tydligen har anställt 1500 pers för att göra poddar. Och då går du in och tittar på topplistorna för poddar, ja då är det public service-produktioner. Är det för att de har hög kvalitet? Jag vet inte. De köper ju en hel del annonser i sociala medier också. Så är det definitivt. Men Henrik, känner du igen det här med teknikdelen av det hela? Var det någonting som fick dig att känna att jag kan göra det här för att tekniken är numera så billig och enkel? Var det liksom något avgörande för dig i din ambition att dra igång de här sakerna som du gör? Nej, när jag satte igång så var det ju helt organiskt. Alltså, jag har ju bakgrund inom... Jag hade ett bolag som jobbade med visual effects och 3D-animation tidigare. Så att jag har ju varit lite grann i filmbranschen. Så att jag har lite koll på liksom, tekniken och även estetiken liksom, och kan göra det där. Men när jag gjorde mina äldsta filmer, de ligger fortfarande som man kan se dem på min YouTube-kanal. Då spelade jag bara in på min iPhone och gjorde det jätteenkelt på den allra första. Så tror jag till och med att jag bara håller den liksom så här och spelar in mig själv. Så att för mig så, när jag sen gick vidare så tittade jag, ja, men då kollar man ju på YouTube och ser liksom, okej, om man ska göra en sån lite snyggare YouTube-kanal, vad har man för kamera, vad har man för ljus och sådär. Allt det där går att köpa för ett par tusen lappar på Amazon och så har du hemlevererat på 2 dagar. Jag menar, hela internet är ju fullt av 14-åringar som gör skitproffsiga studioproduktioner i sina pojk- och flickrum med snyggt ljus och liksom så här riktig skärpedjup och liksom ljussättning och allting. Liksom. För de tycker det är kul och informationen om hur man får fram den looken, den är så lättillgänglig så att man får det att se skitbra ut. Så att när liksom så här Andersson och Pettersson och Lundström och jag då ger sig på att men hur kan han göra det här? Liksom? Han måste vara finansierad av Kreml på något sätt. Det är ju så boomer-orienterat. Det är liksom så, har du aldrig tittat på YouTube? Hur lätt det är och hur duktiga folk är alltså, på att göra det här? Det är ju ingenting som är konstigt. Det är ju en extremt vanlig sak. Jag menar, kolla PewDiePie. Vad är en av världens största mediamakthavare för ett par år sedan? Liksom. Han startade sitt pojkrum. I just want to be cool. Har blivit jättestor nu. Började på YouTube. Eller Mauri som gör matkanaler. Det här är ju med content creators som kliver in och för att de tycker det är kul. Jag gjorde min första film därför att jag tyckte att frågan om vinster i välfärden skildrades på ett obegåvat och ohederligt sätt i den valrörelsen då 2018. Så jag gjorde en film där jag sa att nu måste jag förklara vad skillnaden på vinst och utdelning är för folk. Och det var den första jag gjorde och den blev typ viral. Då publicerade jag den bara på Facebook först. Och då fick den så här 120 000 visningar eller någonting, vilket gjorde mig alldeles paff. Liksom. Så att jag fick jättemycket mejl. Och då tyckte jag det var så roligt så att jag började göra filmer och sen så gradvis så gjorde jag det precis som man gör. Steg för steg så kan det här bli lite bättre, kanske ska jag byta lampor och så blir man lite vassare. Så det är en fantastisk och helt normal kreativ utvecklingsprocess som vi ser precis överallt. Och att bli betald via Swish, det är precis så det funkar i hela den digitala ekonomin. Det vill säga att du gör content först för att du tycker det är kul eller för att du vill göra det eller för att du tycker att det behövs. Och sen kommer dina tittare efteråt och säger att det här gillar jag, här får du en slant. Hoppas du kan köpa en lite bättre kamera för att det har varit kul att se mer grejer från dig. Deras industrisamhälleslogik är ju liksom att du är köpt, så att först så kommer den beställare med pengar som säger att här har du en bucke pengar, köp nu den här utrustningen och gör den här produkten på vår beställning. Men det vet ni om att de har inte fattat alls hur det här fungerar, inklusive Ygemans lite komiska fredagsfika liksom, som känns liksom verkligen som ett team av boomers som har försökt göra YouTube. Och det är ju, jag är glad att de ändå gör det för att det är knasigt liksom. Men det är ju också, det är ju, för att liksom parafrasera ungdomar, alltså det är ju sjukt, det är ju cringe TV alltså. Då ska jag avslöja att en ledande socialdemokrat berättade för mig om att de hade haft ett möte efter valet när de pratade om sin kommande sociala mediestrategi. Och jag ska inte säga vem av dem på det mötet som sa så här, men någon hade sagt så här, ni kanske kan gissa vem det är. Någon hade sagt så här, vi kanske ska börja titta på det här med YouTube.
alltså en före detta minister som sa det. Och då hade de här lite yngre ministrarna hade bara så här, okej, vi är så jävla hopplöst efter. Så att de är medvetna om det, men de har i alla fall då börjat med att försöka ge Anders Ygeman en YouTube-kanal, och sen hade andra på det här mötet börjat prata om TikTok och sånt där, och det var liksom helt okända begrepp för vissa av de här äldre före detta regeringsmedlemmarna. Jag tycker det är en nästan rörande kommentar. Vi kanske skulle börja titta på det här med YouTube. Och det har de ju gjort nu förvisso, men de är ju väldigt två på bollen. Man tänker ju liksom, finns det inget specifikt ont om just Ygeman liksom så här, men han är ju en liksom extremt farbrorsmässig energinivå liksom. Nog finns, utan att hoppa på honom liksom, han har säkert en massa grejer han är bra på, men hade man inte kunnat gräva fram någon som var lite mer alert, spänstig, kanske lite yngre eller så där, med lite liksom kavorka i sin energi på något sätt, så att det inte känns fullt så mycket liksom fossiliserat. Så de hade en ung kille från Malmö, väldigt begåvad, Jamal eller Gamel El Hadj hette han, men typiskt sossarna så sparkade de ju ut honom därför att han var för hipp i sociala medier. Det gick för bra för honom på nätet, så de kände sig hotade, och då fick han kicken. Så nu sitter han ju som vilde. Jag hoppas att de flesta som lyssnar på min podd i alla fall ger honom sin röst. Du, Aron, jag såg att det var någon som, apropå Jamal El Hadj, skrev att är det någon som har koll på om Henrik Jönsson är finansierad av Jamal El Hadj? För att om de bor mindre än 2 kilometer från varandra är det inte säkert att han kan låta bli. Ja, nej, men jag lyssnade på Joakim Lamotts podd idag, samma dag som vi spelar in det här, söndagen den 18 februari. Och då var det en ung palestinier som ringde in och sa, men ser ni inte, Jocke, Joakim Lamotte, ser du inte vad judarna har gjort med ditt land? De har ju tagit hit alla invandrare liksom. Så jag är inte förvånad. Men hör ni, liksom en parallell kommentar till den här typen av nyhetsvärdering är klimatfrågan. Där man då uttryckligen, man skriver på Sveriges Televisions egen hemsida att i klimatrapportering, i synnerhet i bevakningen av klimatfrågan, måste man undvika så kallad falsk balans. Det vill säga att du kan inte ta upp liksom någon som är klimatskeptiker och ställa dem mot en IPCC-person, därför att liksom, det blir inte representativt, för att det är så många som står bakom IPCC och de här skeptikerna är få. Detta är då argumentationen. Jag gjorde ju en egen grej här för ett par veckor sedan rörande reduktionsplikten då, som innebär att man alltså har fått ner kostnaden lite grann på drivmedel, och då gjorde Sveriges Television en massa reportage om det här, och konsekvent så ville man lyfter man fram lika många positiva och negativa röster. Och det här blev jag nyfiken på, för då tänkte jag, är det så att det är hälften av svenskarna som tycker att det här är dåligt för, på grund av att klimatengagemanget ser ut på det sättet? Och det fanns inget underlag på vad folk egentligen tyckte i reduktionsfrågan, så att jag lät göra en egen opinionsundersökning hos ett företag som heter Infostat, som är seriöst bolag. Jag beställde det och betalade för den för pengar som jag har fått från folk via Swish. Och min undersökning, det tog en vecka att göra den. 1500 personer i hela landet tillfrågades, och den visade att i hela riket så är det 46% av svenskarna som tycker att den minskade reduktionsplikten är bra eller mycket bra. Medan knappt hälften så många, alltså 23%, anser att minskningen är ganska eller mycket dålig. Och utanför storstäderna är skillnaden ändå större. Där är det liksom 51% som tycker att minskningen är bra och 22% som anser att den var dålig. Så att när urvalet Sveriges Television gör, där de gör det 50-50, så gör de sig skyldiga till falsk balans, fast på andra hållet. De får klimatengagemanget att se mycket större ut än vad det i själva verket är. För att undvika falsk balans så borde SVT, enligt den här opinionsundersökningen som jag lät göra, endast ha hälften så många positiva röster, kritiker som positiva röster gällande reduktionsplikten. Så att den här grejen svänger ju på båda hållen helt enkelt. Och jag menar, jag tror inte att det här speglar liksom så att ett diaboliskt manipulationsförsök, utan jag tror att det speglar en intern organisationskultur, alltså där man helt enkelt
Man försöker göra bra tv, så det är många som tycker det är bra, men vi är ju så himla oroliga och Bjärström är med här liksom, för det här med klimatet, så det är viktigt att vi lyfter fram det så att det blir en balans. Och sen så tänker man inte på att i det här fallet så går man mot sin egen regel om falsk balans. Får jag flika in en grej där? Erika Bjärström, jättesnabbt. Jo. Det här med att jag har ju stört mig på att de flyger och far så mycket. Så det beslöt mig för att bara gå in och kolla deras miljöpolicy, för de har ju en mängd sidor på SVTs webb där man kan kolla, där de försvarar kritik, liksom. De försöker förekomma kritiken. Och då står det så här, de har själva skrivit den här frågan då. Använder SVT sig av flyg? Och svaret är, ja, vi använder resor med flyg. Varför? För att det är nödvändigt. Och det där säger så mycket om att de skriver sina egna regler. De är så stora och har så mycket pengar så de kan liksom bara skriva sitt eget regelverk. Och det här är ju bara någonting som de tycker internt. Att det är okej, ändamålen helgar medlen. Men de är på alla andra om att de inte ska flyga, eller andra företag och privatpersoner. De ska tänka på det här med hur man släpper ut saker och inte åka bil och inte flyga. Men när de själva får frågan, då är det korta och koncisa svaret. Ja, vi använder resor med flyg. Varför? För att det är nödvändigt. Och det kan vara bra att ha som argument om du någon gång blir påhoppad för din egna utsläpp. Och bara säga att ja, det är nödvändigt, jag behöver göra. Eller min man jobbar med bautastenar och måste köra omkring dem på en dieseltruck. Bautastenar. Men apropå det, såg ni den här sviten reportage? Apropå hur man tittar då på nyhetsrapportering och liksom valet av vinklar och så här i klimatrapporteringen. Utan att säga mer än så är det ju intressant liksom, vad man väljer att lyfta fram återkommande. De hade liksom ett koncept mer eller mindre outtalat. Jag kallar dem för regressionsfamiljer. Där de gjorde såna här heartwarming reportage om olika familjer som börjat leva som torpare. Så här, utan el och utan moderna bekvämligheter. Och jag gjorde en film om det här för kanske 8-9 månader sedan. För det var så många reportage, jag tror det var 7 stycken olika reportage om människor som hade åkt ut för att leva ett slags Walden-liv då i torp, som konsekvent tonsatt med så här romantisk musik av att de så här går och liksom mockar efter hästen och liksom så här, jag har inget kylskåp längre för att på vintern kan man ställa ner det, jag har en grop i marken som blir sval, det är mitt skafferi liksom. Och liksom, okej, om det hade varit en gång för det var någon som gjorde det här, men då, det var liksom en svit, det blev liksom som en egen så där journalistisk kategori av att nu åker vi ut och gör ett reportage om hur hälsosamma barnen ser ut när de får leva här utan skärmar och utan internet, utan el. I min värld skulle det vara så att kanske en orosanmälan skulle vara befogad. Ja, men det är lätt att säga att det bara är inkompetens eller lathet eller oförstånd eller vad det nu än månde vara. Men alltså, både du och jag, Jens, har ju varit med om illvilja från regimmedia. På vilket sätt? Riktat mot oss själva eller vadå? Ja, men till exempel när de klipper in dig och mig och Alexander Bard på ett möte i Almedalen under ett Uppdrag granskning som påstår då att det här mötet är något sorts alt-right-möte och att alla där är alt-right. Det gör de ju för att smeta ned oss med brunskjortböjelser. Så var det. Det är ju därför de inte klipper med Anders Lindberg. Det här är ju medvetna val. När journalister kallas swishhorer, det är ju någon som säger det. När jag eller mina lyssnare kallas för nazister av tankesmedjan, det där är illvilja. Och när Magdalena Andersson passivt aggressivt tar upp Henrik Jönsson, då är det liksom illvilja. Och när public service eller Sveriges Radio i det här fallet gör ett reportage om Magdalena Anderssons försök till nedsmutsning av Henrik Jönsson, då läser de det med så neutral röst som möjligt utan att engagera sig överhuvudtaget, så att det bara ska skvala förbi lyssnarna och de inte ska få för sig att bli upprörda för någonting den före detta statsministern har gjort. Apropå det du sa, Henrik, det är lite roligt det här med Walden. Du nämnde ju Walden Pond, och det är ju en roman skriven av Henry David Thoreau, eller hur tar Thoreau eller Thoreau. Jag läste om det där att Thoreau. Ja, Thoreau, han skulle åka ut i naturen för att liksom leva back to nature.
tillbaka naturen. Men tydligen så bodde han hemma hos sin mamma när han skrev den här boken. Och på kvällarna åkte han hem. Han sov hemma hos henne och fick mat och stod på bordet när han kom tillbaka. Så att det var liksom, det var bara virtue signaling redan då på den tiden. Jag har ett exempel till apropå liksom nyhetsvärderingsgrejen här som jag tycker är kul nog för att nämna en gång till. Och det är i november så gjorde då Sveriges Television, jag tänker apropå det som Aron precis sa, liksom, med att låta vissa saker liksom i nyhetsvärderingen bli liksom så platt att det nästan inte har hänt alls. Och det här var då när Lawen Redar bland annat presenterade Socialdemokraternas nya riktning och hela deras självkritik och hela deras omsvängning. Den kvällen som det här breakade, så valde alltså, jag räknade sekunderna, så valde alltså Sveriges Television att ägna halva programmet, alltså 23 minuter och 46 sekunder tror jag det var, åt att Jimmy Åkesson hade kritiserat extremistiska moskéer. 23 minuter och 46 sekunder, de hade sin expertkommentator på plats, de lät utrikeskorrespondenter komma till tals, de pratade med imamer, det var debatt i studion med olika intressenter. Och sedan så ägnade man åt Socialdemokraternas 180 graders omläggning av exakt alla sina viktigaste kärnfrågor. 70 sekunder. Det är ingen slump. Det är ju liksom, de skriver sin egen satir alltså. Ja, det gör de. Men jag tror, Henrik, allvarligt att Gralde och de här som jobbar på Aktuellt, de ser det inte så. Alltså, jag vet att Aron, du vill alltid, liksom, alltid tolka dem efter ogenerositetsprincipen och liksom säga att allt det här beror på illvilja. Men jag har ju träffat många av de här människorna och pratat med dem, sådana som jobbar på Aktuellt till exempel. Och jag slås ju av hur dålig verklighetsförankring de har. Att såna här grejer som vi skrattar åt och tycker är satir, det ser inte de. För att de är liksom, det är som det här, vet fisken att den simmar i vatten? Nej, det vet den inte. Vet en SVT-anställd att de liksom verkar i en helt rubbad miljö? Nej, speciellt inte de som har jobbat där hela sitt liv. Okej, kanske inte de som har jobbat där hela sitt liv, men jag känner SVT och SR-medarbetare och de vet visst att det är en jätterubbad miljö. Så är det ju. Och sen så kanske de bemöter dig mindre illvilligt än de bemöter mig, bara för att du, Jens Ganman, har en trevlig personlighet och ler när du pratar med människor. Men men du, utan att outa någon... Men det är faktiskt så att efter tillräckligt många övertramp av samma sort och klagomålen hörs igen och igen. Ja, men varför smutsar ni ner den här personen? Den försöker ju bara verka. Ja, men efter ett tag så inser man att de har ju det här som strategi. Jag ska inte outa någon, men för... Det är inte illvillig tolkning från min sida. Jag skulle kunna ställa upp varenda överträdelse. Det är en enorm mängd av ren illvilja när man ställer upp det liksom incident för incident på en lista. Två kända SVT-medarbetare har de senaste åren bett att få äta lunch med mig. Och jag var ju misstänksam över varför vill de göra det. Och det visade sig i båda de här fallen att de vantrides på sina jobb. Det här var mycket, apropå högprofilerad som de kallar dig, Henrik. Det är du visserligen. Men det här var verkligen högprofilerade SVT-medarbetare som ville äta lunch och lufta sitt missnöje om sin arbetssituation. Och en av dem jobbade på P1 när vi hade den här lunchen och tyckte det var så jävla lågt i tak där och frågade, vad ska jag göra? För jag går till jobbet med en klump i magen och jag trivs inte. Och då sa jag, ja, men du får byta jobb. Det var bara så. Och den hennen gick då vidare till Aktuellt och stod ut där i ett halvår och gick sen vidare till kommersiell media. Men det här är två gånger. Och jag tycker att det säger så mycket när de vågar ta kontakt med någon sån som mig bara för att få lätta sitt hjärta. Jag skulle aldrig outa dem, men bara att de tar risken att berätta de här sakerna för mig, hur det gick till inne på till exempel P1, Studio 1 och sedermera på SVT. Det säger så mycket om hur dåligt de mår och hur lågt i tak det är där och att de inte har någon annan på det här bygget med 4000 anställda på de här tre bolagen att vända sig till, utan de tar någon tjommer då, som jag på utsidan för att, få liksom, för att de kanske tror att där är någon som förstår vad jag menar. Jag vet inte om ni har råkat ut för liknande. Jag vet, Aron, du känner ju många som jobbar på SVT och har ju kontakt med dem. Men Henrik, har du stött på det här fenomenet att människor från det vi slarvigt kan kalla MSM-media vänder sig till dig för att få bikta sig i smyg? Jag lovar att du har råkat ut för det, du också. Ja, jag har fått
ganska många e-mail inifrån organisationen av folk som känner precis så här att de lider i en form av åsiktskorridor. De uppfattar att de vågar inte säga vad de tycker och känner, för de är rädda för att det ska få konsekvenser för deras karriär och liknande. Och ska man vara fair, jag har ju företagsledare, jag har haft många anställda, sånt där uppstår alltid i stora organisationer, för att i olika grupper så är de inte överens och det är någon chef som är dålig och folk som inte drar jämt. Alltså sånt, to be fair, sånt händer. Men jag tror också att liksom så här, många av de här rapporterna, de talar alltid om samma sak. De talar just om att de känner sig betvingade av att de måste hålla sig. Det finns saker man inte liksom uttrycker, och att det finns en form av utfrysningskultur, att går du över vissa gränser så är du inte vår vän längre, och liksom, du vet hur svårt det är att få ett jobb någon annanstans. Liksom. Så att jag tycker på riktigt att det finns ju också ett skäl liksom, av omsorg av journalisterna. Det är fan inte schysst att de ska vara inlåsta i den här organisationen. Ja, och komikerna och skådisarna och satirikerna. Det finns jättemånga yrkeskategorier som borde befrias, släppas ut på den gröna sommaräng som är en fri mediemarknad. Där de kan beta och galoppera och ja, bajsa och kissa där de vill också. Vi kanske ska med de här vackra poetiska orden och faktiskt runda av det här samtalet. Ja, jag tror det. Jag tror det. Men tack så jättemycket för att ni ställde upp på Jens Ganmans initiativ, pojkar. Väldigt trevligt. Tack. Jättekul att få vara med. Tack, Aron. Ses igen. Och tack för att ni har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Ha det bra, grabbar. Hej då. Hej då. Jag är Aron Flam. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Till nästa gång, ha en god tidsenhet.